Välkommen till Åre Chokladfabrik. Vi jobbar ständigt med att hitta nya smaker och nu ska ni få följa med oss när vi gör vår senaste nyhet. Som är saltmandelnougat med lakrits. Som har stelnat i den långa, 7 meters långa kyltunneln. Och det enda som är kvar sen det är att packa dem. Så finns den här i en butik med dig. जी slightly little bit speed in this. Speed.